Stark i benen, ner med handen och följ med. Ja, det. En gång till. Så ja, rätt. Och kvar. Hålla fram. Hålla fram. Nu var det lite över. Fortsätt galoppera, tar du detta igen. Samla ihop honom lite där. Håll kvar, håll kvar, håll kvar, håll kvar. Så ja. Så sakta då. Även nu. Den! Ja! Och kläm på! Ja! Och så färsk! Bra! Och nu får du vara stark i benen. Där du! Ja! Åh, jösses!